bankgiro. Hur gör jag för att beställa ett nytt kort? Det har inte kommit än. Och de är väldigt, väldigt duktiga. Gå gärna in och titta där, för de svarar på varenda fråga. Och de ger sig inte, utan de tar reda på svaren. Och det kan ju vara värt att tänka på just när man funderar på platsen i organisationen. För traditionellt har det oftast hamnat på marknad eller på försäljning. Men det handlar ju inte bara om marknadskommunikation, utan det handlar om kommunikation i stort. På alla platser i organisationen. Och det kan ju vara så också att vi framöver ser ett ökat samarbete mellan olika avdelningar. Att det inte är vattentäta skott, utan att den som har hand om sociala medier kanske sitter högre upp i organisationen. Och samtidigt kan prata med alla avdelningarna. För man behöver ha koll på kundtjänst också, för man kommer att få kundtjänstfrågor. Och då är man framme vid nästa steg, och det är ju att titta på nyckelpersoner och identifiera dem. Eller kanske rekrytera till och med, om man inte har någon idag. Där tror jag att det är bra om man tittar på mer än en person, eller tittar på hur personer i organisationen kan stötta den som kommer in. Om det finns fler personer. Man kanske vill blogga. Vilka är det som har lust och som är tillräckligt bra på att skriva och som har en position där de kan skriva om någonting? De ska också nämnas i strategin i sånt fall. Inte bara den som är social medieansvarig. Och där kan man ju också titta på roller och ansvar. Där är det ju ganska bra och faktiskt tydligt att tala om vad som gäller, vilken roll har du, vilka ansvarsområden har du, vad ska de andra göra i organisationen? Ska du informera till exempel? Tillhör det dina arbetsuppgifter? Det är bra att vara så tydlig som möjligt. Sen ska man naturligtvis kunna revidera när man märker att det går ett tag och hur verksamheten verkligen ser ut. Men det här är ju den kompassen man har att följa när man sätter igång med sociala medier. Och ju bättre förarbete, desto bättre blir satsningen. Nästa punkt är resurser, och det här har jag redan också varit inne på. Det är ju det att det kostar att jobba med sociala medier om man ska göra det bra. Därför att det krävs en närvaro. Det krävs att man är där. Jag kommer att komma in lite mer på konkreta arbetsuppgifter, och då kommer det att bli ganska tydligt att det tar tid. Och det tar inte bara tid, utan det kostar pengar också. Dels naturligtvis personella resurser, eftersom det är personers arbetstid som det handlar om. Men det kostar också pengar, även om Facebook är gratis. Man kanske behöver använda ett verktyg, man kanske vill använda ett omvärldsanalysverktyg. Man kanske vill piffa till sin Facebook-sida. Det kan man göra mycket själv, men det är möjligt att man inte har det i organisationen. Den kunskapen menar jag. Sen, en av de viktigaste delarna, det är ju att ta fram syfte och målet. Vad vill man uppnå och hur ska man nå dit? Vad är målet med, eller syftet med, en social mediesatsning? Ska vi finnas på Facebook för att kunna avlasta kundtjänsten? Och hur ska vi ta oss dit i sånt fall? Genom att fem personer sitter och jobbar med det. Så konkret kan man faktiskt vara. Och där är det ju naturligtvis givet att man ska ha mätpunkter också, för en sån här satsning vill man ju kunna följa upp. Sen har vi ju tagit del av idag av det här med ROI, och det finns även Return on Engagement och andra mätpunkter man kan använda sig av. Där får man läsa på och hitta sin egen modell. Man kan ju mäta antal gillare på Facebook till exempel, eller antal interaktioner med kunder. Det är ganska brett än så länge, men jag tror att det är viktigt att man har med sig det här när man går in i en satsning. Därför att det är det enda sättet att du kan se om du lyckas. Och med hjälp av mätpunkter så kan du ju också se vad som händer, och då kan du ändra strategin eller testa ett annat sätt och vrida lite grann på det man gör. Och nästa punkt är ju driftplanen. Den är väl inte obligatorisk, men det är ju väldigt bra att ha. Hur ofta ska vi blogga? 2 gånger i veckan. Vem bloggar? Hur gör vi det? Så att man faktiskt vet precis vad man ska göra, och det blir en ordentlig satsning. Förresten får ni gärna ställa frågor, annars så tar vi det i slutet om ni får mer att tänka på. Och då blir det nästa punkt, som naturligtvis är ganska så kopplat till det jag nyss sa med strategi och resurser. Vad är det man jobbar med när man jobbar med sociala medier? Många av er, det såg vi ju tidigare när du frågade hur många är det som har ett Facebook-konto, hur många är det som bloggar och sådär, vet ju redan det här, att det tar tid och det finns mycket att göra. Men jag vill ändå gå igenom det, för det är lätt för de som inte är så vana att man tror, men det är ju bara att göra en Facebook-status. Det är det inte, helt enkelt. Det handlar mycket om att omvärldsbevaka. Det var Britt inne på med det lysande exemplet med OLV som hängde med i den här chipsdebatten och agerade på det. Men det handlar också om att omvärldsbevaka och bara se vad skrivs om vårt varumärke.
Vad pratar de om när det gäller våra produkter? Och det kan man ju också plocka till sig och se som en produktutveckling eller tjänsteutveckling. Så det är ju större än bara sociala medier. Sen självklart göra research. Ska man skriva ett blogginlägg så behöver man ju ha lite koll också. Man behöver läsa på om produkter eller om olika tjänster eller om nyhetsflöden. Och det tar också tid. Och det är samma med nästa punkt, bevakning. Även om man har gjort en statusuppdatering så måste man ju se vad händer sen då. Vi skickar ut den här tweeten. Oj, men det var 15 personer som svarade, fast det var igår. Så funkar inte riktigt Twitter, utan där får man vara med. Och det tar ju också tid att sitta med, även om man har notifications eller alerts eller sådana saker inlagda. Sen självklart ska man underhålla sina sociala medier och man ska ju fortsätta vidareutveckla dem också, alltså sina kanaler och det man gör i dem. Man kanske behöver planera lite grann, man kanske vill göra en kampanj och titta på det. Utvärdera, statistik är också jätteviktigt. Sen den självklara, statusuppdatera, twittra och blogga. Jag vet inte hur det är för er, men om man ska skriva ett, i alla fall när jag skriver ett blogginlägg så tar det minst 40 minuter, nästan en timme, för att jag vill få till länkar rätt och jag vill kolla vad andra har skrivit om ämnet och jag vill hålla mig relevant. Så det tar tid. Sen är det klart, vissa blogginlägg går ju att skriva fortare ändå, men det är bra att veta om. Sen är det den här andra rollen som man också kan få om man är ansvarig för sociala medier, och det är ju att man är ett informationsnav. Det är otroligt viktigt att informera om det man gör hela tiden. För det är ju bara på det sättet resten av organisationen kan haka på och bli medvetna. Och att informera en gång i veckan om vad som har hänt i sociala medier, det är det andra som har varit inne på också. Det ger ju en entusiasm och ett engagemang. Att man får veta, man blir lite involverad och man har bra koll helt enkelt. Kundtjänstfrågor har jag redan varit inne på. Om man nu inte sitter i kundtjänst själv, men man får kundtjänstfrågor, då måste man ju gå till kundtjänst och fråga om man inte kan. Så man behöver ju också få mycket kunskap internt eller se till vart man kan hämta in den någonstans, och det tar också tid. Sen självklart planera, har jag redan varit inne på. Planera kommunikationen. Vad ska vi göra när? Man kanske har en marknadsplan, en kommunikationsplan. Man vet att man har några evenemang som ligger framöver. Ja, men då behöver man ju planera in så att man vet att hur hanterar vi sociala medier samtidigt? Hur kopplar vi ihop de här? Hur gör vi det till en effekt också? Ja, utveckla och underhålla, det har jag nästan redan sagt. Men det är också att hålla sig lite ajour med vad som händer och vad kommer det för nya verktyg och hur kan vi mäta det här? Och nu har Facebook gjort om sin annonshanterare, den behöver jag sätta mig in i och se om vi kan använda den på något nytt sätt. Och vidareutbilda är också en punkt som jag faktiskt redan har varit inne på. Men att det händer så väldigt mycket med sociala medier, det händer väldigt mycket med tekniken, så att det är viktigt att försöka hålla sig ajour med det senaste helt enkelt. Och så den här biten då, som jag vet att Britt pratade om och som jag brinner ganska mycket för. Och det är ju just att försöka få sociala medier att fungera över hela organisationen. Dra nytta av det intresse och det engagemang som faktiskt finns bland alla medarbetare. Även om det kanske är 10 personer, så finns det alltid folk som kan vara med och bidra. Och hur gör man då det här? Jag tänker dels på de som direkt arbetar med sociala medier och även de som gör det indirekt. Alltså de som inte har det som uppgift. Men ofta så finns det flera stycken på en arbetsplats som är väldigt engagerade. Och försök då att ge någon slags belöning till dem när de bidrar. De som inte jobbar med det direkt. Så att de kan funka ihop med de som jobbar med det direkt. Även om inte kunderna ser det utåt, så är det väldigt bra internt. Därför att då blir sociala medier en viktig fråga som lyfts upp och som alla får någon slags nytta av. Och det är ju lite grann nästa på tips och omvärldsbevakning. Alltså även om den som är ansvarig för sociala medier sitter med det tyngsta ansvaret för omvärldsbevakning, så kan man ju faktiskt premiera andra medarbetare när de kommer med ett bra tips. Jag läste den här artikeln, har inte det lite grann med oss att göra? Absolut. Och det kan man lyfta. De här kunderna verkar tycka så här och så här. Ge någonting för det. Det behöver ju inte vara monetära saker. Det kan ju vara att man liksom är veckans employee i infobrevet som går ut. Informera, informera, informera. Jag kan inte nog påtala hur otroligt viktigt det är. Dels höjer man ju kunskapen hela tiden, men så blir man ju också medveten om att företaget satsar på det här och det är en viktig fråga. Och du kan vara med och bidra dessutom. Uppmuntra.
Självklart, det är ju lite grann av allt det som jag redan har sagt. Det kan man ju göra på olika sätt. Man kan ju ha ett företag som har en anslagstavla där man skriver om de som har svarat på flest frågor på Twitter och sådana saker, så att man ser att den här anställda är väldigt aktiv utav de här fyra som jobbar med det. Där får man ju vara lite försiktig om man tittar på den sista punkten som jag har där. Att man får tänka kvalitet före kvantitet. För det är ju inte alltid som så många tweets som möjligt vinner. Utan det handlar ju mer om interaktionen man har haft med personer. Om de är nöjda efteråt. Man har fått ut någonting och kunder känner sig nöjd. Dela och uppmärksamma. Berätta om dem som gör bra saker i organisationen. Använd det som bra exempel. Helt enkelt. Bollplank. Även om du inte jobbar precis med sociala medier, så se till att det finns ett bollplank eller en liten grupp med dem som är engagerade i företaget. Där man bara kan få ha högt i tak och prata om vad vill vi göra? Vad har ni hört talas om? En slags kunskapsinventering och samtidigt ett sätt att uppmuntra folk att tänka nytt i sociala medier. Och då pratar jag återigen inte bara om marknads- och försäljningspersonal. Utan titta på kundtjänst, titta på produktion till exempel. Även ekonomi kan ju ha jättebra tankar. Det gäller att ha ett helhetsgrepp över hela organisationen. Nätverksträffar och seminarier, det är lite det här med de som redan jobbar. Att låt dem få gå på nätverksträffar och seminarier, för man får så mycket bra input från sådana träffar. Annars så finns det ju risk att man sitter inne i sin egen lilla bubbla och jobbar. Här kan man dels träffa andra människor, man kanske kan få nya samarbeten, men man får också mycket ny kunskap och bara inspiration förstås. Och sen en otroligt viktig punkt, det är ju att avsätta tid och ge mandat för att göra de här sakerna. Det måste få bli en prioriterad arbetsuppgift att jobba med sociala medier, lika viktig som någon annan. För det jag har upplevt, enligt min erfarenhet om tidigare åren, det är ju att det ofta blir att man ska göra det utöver det man redan gör i sin tjänst, om man inte rekryterar en person. Och då kan det bli ganska jobbigt, för det är lätt att man prioriterar bort det, för det genererar inte en inkomst direkt som kanske de andra arbetsuppgifterna gör. Så det är ju otroligt viktigt. Att få göra det. Avslutningsvis då, så tror jag att ni redan har hört så otroligt mycket bra saker från de andra talarna idag. Men jag tar det här lite grann en gång till, för jag tycker fortfarande att det är viktigt. Och det ni redan har hört mig säga, det är ju att använda hela organisationen. Involvera de som är engagerade och låter sprida sig. Man får aldrig med alla personer, det får man inte oavsett vad man gör. Men ta vara på de som är ambassadörer. Det var lite som John Lawson var inne på, att hitta ambassadörer till varumärket. Men hitta interna ambassadörer också och dra nytta av dem och se vad de kan ge. Sen kan man kanske inte gå alla till mötet som de har idéer, men försök i alla fall. Och tänk inte på sociala medier som en isolerad företeelse som bara handlar om sig. Därför att sociala medier handlar om kommunikation, och det är det flera som också redan har pratat om. Men det handlar verkligen om kommunikation och hur vi hanterar våra kunder och våra partners också, eller leverantörer om man är business to business. Och sen är det ju otroligt viktigt med utbildning. Att ha alla med på båten, skydda företaget och ge ett annat engagemang också. Där har jag ett bra exempel på Statens maritima museer. Det är Vasamuseet. Nu ska vi se, Sjöhistoriska och Maritima museet som ligger nere i Blekinge. De har gjort en omorganisation, helt enkelt. Där de har fördelat ut ansvaret för sociala medier på lokala redaktörer som egentligen har en annan profession. Men en del av deras tjänst handlar om att förmedla den professionen i sociala medier. Har ni inte varit inne och tittat på deras marinarkeologblogg, så tycker jag att ni ska göra det. För jag är inte dugg intresserad av marinarkeologi, men jag fastnar direkt i bloggen. Och det är ett väldigt intressant sätt att arbeta, att dra nytta av nyckelpersoner på det sättet som samtidigt får mandat att jobba med sociala medier. Och de har även haft en utbildning där man dels har tittat på vad andra museer gör, inspirerande exempel, men också konkreta tips om man får bloggtorka och hur gör man. Så det finns ett stöd i organisationen för alla redaktörerna. Och nu nästa vecka så kommer de att utbilda ledningsgruppen, därför att redaktörerna känner att de vill ha med sig ledningsgruppen som ett stöd. Så tänk gärna på utbildning.